Jo, vi ska titta lite på lite exempel hur skolor använder sociala, andra skolor ska säga, använder sociala medier och lite olika utbildningsinitiativ så att vi kan se lite mer konkret utifrån vad jag har pratat om tidigare. Först, känner alla här till webbskärmen? Nej. Nej. Bakläxa. webbstjärnan är ju då .se som är den stiftelse som driver alltså svenska toppdomänen, alltså .se. De har väldigt mycket, väldigt bra skolinitiativ. Och Kristina Alexandersson, som jag visade hennes flickekonto tidigare, hon är väldigt aktiv där. Hon är lärare själv. Och det finns flera andra som är väldigt, väldigt duktiga på skolfrågor. Så har ni frågor kring internet och skolan så är det en otroligt bra källa. Och webbstjärnan är då en tävling för alla årskurser i skolan och gymnasiet över att göra bra sajter för, det kan vara för ett ämne, det kan vara för ett projekt, det kan vara en klasssida. Så att man får bra saker att visa och man kan vara med, nu har den här tävlingen precis börjat, men ni kan titta och bli inspirerade, de har dokumenterat vilka som har vunnit och fått omnämnanden tidigare, och det är för att just att inspirera skolan och använda webbmediet i bättre fall, och det är det finns klasser från lågstadiet där man använder det här för att kommunicera lite grann med föräldrarna. Vad gör man i skolan? Men ta avanonymiserare som man skriver kanske bara initialer på barnen och man tar, visar mer vad barnen har gjort snarast än att ta en massa bilder som man kanske inte alla föräldrar vill ska ligga ute. Till att den som vann förra året så var det den här, en ämnessajt kring andra världskriget. För från 9D i Ekilla skola. Och de har då dokumenterat det här projektet de har gjort kring andra världskriget helt på den här sajten. Och deltar man så får man också gratis WordPress-installation och man får en massa grejer kring så att man kan jobba med det här på skolan. Så det här är verkligen någonting att titta på och uppmuntra från eleverna. En skola som är då mer riktad till vuxna, det är faktiskt jag själv är utbildad, så är det Berg School of Communication, och de har ju som namnet bör rätt bra för att vara en skolsajt, tycker jag är en av de bästa i Sverige. Och det som är intressant för dem och som kanske framförallt skulle gälla på gymnasiet så är att de visar upp elevernas saker. Så man kan titta bland då eleverna som går där, så kan man titta bland deras arbeten, vad gör de just nu, och jobbar man med framförallt kanske lite mer estetiska saker eller så kan det här vara en väldigt bra sätt. Och överhuvudtaget så tycker jag att de har en väldigt trevlig sajt med mycket nyheter, det är bra, snyggt formgivet, bra, vad heter det, upplagt och så vidare, så ta gärna den som en inspiration. För de jobbar ju också under en väldigt hård ekonomisk verklighet, för att folk betalar alltså 150 000 per läsår för att plugga där, och då gäller det att man säljer in sig om folk ska betala det. När jag gick så kostade det 14 000, så det var ju viss skillnad sen dess. Sen har vi IBC som är Young Business Creative, som är en kommunal skola i Nacka. Och det blev ett jätterabalder här när det var den här gymnasiemässan, tror jag, för någon månad eller två sedan i Stockholm. Där de inte deltar, men de har en elev som heter Elias Geijers som tidigare var... han skötte Fredrik Federleys online-kampanj på senaste valet, då var han 14. Så nu fortsatte han i samma takter, så han fick, tror jag, de 5 minuter på Rapport ABC utan att vara med på mässan, vilket var väl rätt bra gjort. Så de fick jättemycket mediatäckning utan att ens vara på mässan. Men den här tycker jag också är, och det är kul att det är en kommunal skola, väldigt snyggt genomförd. De skriver väldigt mycket om vad de gör, de har mycket resor,
och så vidare. Och de har då tre olika program, IB, ekonomi och samhällsprogrammen. Och det känns som en väldigt genomarbetad sajt och hur de presenterar sin skola. Och då ska man ju också komma ihåg att i Stockholm så är det ju hyperkonkurrens mellan skolorna. Jag själv bor i Österåker och Österåker, särskilt både högstadie- och gymnasieskolorna, går ju på knäna för att ingen vill, alltså Åkersberga har ett visst förtjänat, skulle jag vilja säga, gangsterrykte. Så alla eleverna flyttar till Täby istället. Så Täby, skolorna i Täby är överfulla och ingen vill gå i Åkersberga. Så att det är väldigt, väldigt konkurrens. Och det är många också från förorterna som vill gå in i stan och så vidare. Så folk åker väldigt långt. Det här programmet är många som faktiskt reser ut till Nacka för att gå. Så att det gäller ju också för skolorna. Ska de få elever så måste de också kunna marknadsföra sig snyggt på, eller bra på, och på snyggt sätt. De har också en rätt bra Facebook-sida som heter UBC. Det är inte jättemycket interaktion, men titta gärna på den här. Jag ska se om jag har en bokmark. Vad har vi till? Om man inte ser någon pil. Ja, ni kan gå in och kolla på den sen. Men en sak som är rätt roligt som de gör, det är att publicera en bild på dagens matsedel varje dag. Som är så handskriven faktiskt, det är en liten kul grej för eleverna. Och det är också sådär att hur använder man Facebook-sidan, och just med din fråga om mobilen där. Man kan ju faktiskt använda Facebook-sidan för att kommunicera med eleverna och skapa egentligen ett litet intranät för eleverna. Vad händer på skolan? Och inte då kanske ett marknadssyfte att marknadsföra skolan utåt, utan använda Facebook-sidan och kommunicera inom skolan. Ja, men vad är det för mat idag i matsalen? Vad händer? Det kanske är någonting speciellt roligt som händer, eller några som åker på studiebesök. För allt det som man skriver, det skapar ju också för dem som kanske vill söka till skolan, så skapar det ju också en miljö. Vad kommer jag mötas av när jag börjar här? Hur ser det ut? Vad får eleverna göra? Har man någon utställning eller man har gjort något projektarbete? Nej, men lägga upp lite bilder, ge folk cred för att den här gruppen gjorde bra saker, och få visa det för de andra. Och också skapa en sammanhållning i skolan. Och vi kommer prata lite grann sen om de eventuella negativa effekterna i slutet på gruppen. Jag frågade faktiskt just Kristina Alexandersson att vilka är bland de bästa skolorna i sociala medier enligt hennes åsikt. Och det är Katedralskolan i Skara, tyckte hon var en av de absolut bästa. Och jag tycker de har en rätt rolig sajt. Nu kapar den lite toppen här för det var lite fel format. Men och jag gillade den här, att så fort man kommer in på den så får man en stor skära Facebook-logga och visa att vi är aktiva och det händer saker. Sen så tycker jag väl YBC rent designmässigt var lite roligare. Men de är väldigt, väldigt informativ, den här sajten. Så titta gärna på det. Och sen ska jag säga för er som då kanske sitter fast i någon sån här kommunalbestämt. Ni får en sida på kommunens webbsajt. Jag kan säga så här, ni kan bygga själva någonting utan förkunskaper som förmodligen är 10 gånger bättre genom gratis verktyg. Och så kan ni länka från den sidan på kommunen till er egen. Det är jätteenkelt. Kan ni läsa och skriva, vilket jag antar att ni kan, så kan ni fixa det. Det är inget svårt alls. Jag kommer tillbaka till det i slutet av dagen. Får jag fråga en sak då? När man lägger sidor utanför, då brukar man ju tappa lite grann av kvalitetsstämpeln på en skola om det plötsligt poppar upp en massa sidor som ligger utanför. Ja, men där tror jag inte att det ska vara massa sidor, utan då har man en sajt. Så att man kan, om kommunen har alla sina skolor, man får en sida var, som det ofta är på såna här kommunala sidor. Och sen har man en som heter oscarsgymnasiet.se eller någonting sånt där. Och då känns ju det som den officiella sajten.
Sen kanske man har en Facebook-sida, man har kanske en Twitter-sida eller YouTube-kanal eller vad man nu har. Men det är rätt normalt idag att man också har då olika närvaro på sociala medier. Däremot kanske man inte ska ha fem olika. Jag har nämligen varit med om det, att de bygger, så en del är ju kreativa, så bygger de 15 sidor och någon är grön och blå och det går inte att läsa, det blir konstigt, man tappar formen. Ja, absolut. Nej, men det tycker jag absolut inte man ska göra. Men jag tror att man som besökare också ser en skillnad, att man förstår att ja, det kan finnas en undersida hos kommunen med bara liksom kommuninformation egentligen, och sen har skolan en egen sajt. Det är jättemånga som har det. Och då kan man lätt få in nya saker. Och jag skulle vilja säga att jag har många kunder som kanske har suttit fast i den här stora system och IT-avdelningen är överarbetad. Och de vill bara, kommunikationsavdelningen till exempel, de vill bara ha en blogg eller de vill ha någonting som de kan styra över. Då kan man ju sätta upp en sån här WordPress, enkel WordPress-sajt vid sidan av. Och så länkar man in den och så har man plötsligt gått runt IT-avdelningen. Då, man får ju naturligtvis ta med dem att de vet att det finns och att det är okej. Men ofta så kan de bara säga, vad bra, då slipper vi göra det och lägga ner tid på det här. Det är inte vårt problem. Jättebra. Katedralskolan har också en faktiskt fin... förlåt, det var de som har dagens lunch som är väldigt kul. De har fin, tycker jag, webbsite, en sån här Facebook-sida. Jag tycker den här bilden som de har topp, den verkligen så här, ger en otroligt positiv bild av hela skolan, att det är verkligen såhär, yes, lite framtidshopp på sommar nu efter vintern och sådär. Så den känns, tycker jag, väldigt trevlig. Och de har överhuvudtaget en väldigt trevlig Facebook-sida. Jag tycker att den blir bättre på Facebook än vad de är på sin egen sajt. Så ta gärna och titta på den och inspireras. Stanford University har, tycker jag, gjort på sin sajt, de har hur mycket som helst, men en väldigt trevlig del, tycker jag, för alltså studenter som funderar på att komma dit, så är att de har gjort en photo walk. Så de har gått runt och de har satt upp ett sån här Facebook-album och lagt upp då olika bilder av skolan. Hur ser det ut här? Hur ser det ut om jag pluggar här? Och här kan man ju alltid frisera verkligheten lite grann, att man kan ta fina detaljer, man kan visa upp saker eleverna gör och visa bara en så här bra bild av skolan. Hur ser det ut här? Vad kan jag mötas av? Är vi bra på idrott? Kanske har vi bra anläggningar för sånt? Eller är vi bra på, vi har jättebra verkstäder för praktiska utbildningar eller vad det nu kan vara. Och inspirera och försöka visa med bilder. För ofta, man säger ofta det, att en bild säger mer än 1000 ord. Och det är lite grann också så som vi ser på Instagram, som ungdomar kommunicerar idag. Mycket bilder är lättare än att skriva en massa text. Och det där kan vara lite svårt i början om man är van att skriva mycket text. Att slå över och börja fota istället. Men har man en lite modern telefon med en iPhone eller Android, så finns det mycket program med roliga filter och sånt där. Så man kan göra roliga bilder som säger mycket och som är lite häftiga bara med några knapptryckningar. Och ett sånt exempel, så är ett annat amerikanskt universitet. De lever ju lite grann samma verklighet som både Bergs och UBC. Att det är en stenhård konkurrens om studenterna. Och de är rätt innovativa på Instagram, som är så poppis bland ungdomarna. Så att de har en egen kanal och en egen konto och lägger upp här en del från deras tv-studio. De har faktiskt en egen tv-studio. Jag antar att de har någon typ av journalistprogram eftersom de har en egen tv-studio. Så här är en bild från det. Och här är från en av deras föreläsningar, en av deras stora föreläsningssalar. Också ger det här en bild av vad händer här. Och där kan det också vara så att man skapar ett Instagram, och man har vet att många av eleverna är på Instagram. Ja, men skapa en konto på Instagram och så tar ni en bild på dagens matsedel i matsalen, och då får ni eleverna att följa. Och sen så kan man ta på lite speciella tillfällen, lite små hälsningar, hitta en tussilag och det är vår, roliga saker som händer i skolan, och engagera eleverna på det sättet. Så de också känner att våran skola är lite mer i tiden, de finns där vi finns.
Faktiskt. Och det kan ju också vara att man inleder på så sätt en dialog kring vad är okej och vad är inte okej att göra på Instagram. Wikipedia är ju en källa för väldigt många till kunskap idag. Och jag vet inom skolan så har man ju sedan flera år diskuterat att ska man tillåta det som källa, ska man inte tillåta det som källa och så vidare. Och det har ju gjorts ett antal vetenskapliga undersökningar på till exempel kvaliteten mellan Encyclopedia Britannica och Wikipedia. Och man kom fram till att de har ungefär lika mycket fel. Skillnaden är dock att det tar Britannica 10 år att rätta till felen och det tar Wikipedia typ 10 minuter. Om det är ett populärt ämne. Är ett mindre populärt ämne, typ någon skalbagges sexliv, så kanske det tar lite längre tid. Men generellt sett så rättas felen fortare på Wikipedia om det är fel. Och det har väl börjat accepteras rätt allmänt nu som ett vederhäftigt källa till kanske inte för super vetenskapliga avhandlingar, men för väldigt mycket. Men får jag hoppa tillbaka till Instagram så att ta lite tid där med sladdar. Menar du så här att vi som jobbar i skolan ska ta kod och få eleverna följa då det vi har kod på? Precis. Då är min nästa fråga. Hur många elever tror du som är 16 till 19 år följer en 50 plusare? Om det är skolan och ni ger dem rätt innehåll, och folk kan vara så här, men jag vill se vad det är för mat i skolan imorgon. Som jag tar. Ja. Men du kanske inte har ditt namn, utan det heter, vilken skola kommer du från? Jag är från Karlskoga. Ja. Gymnasium där. Ja, men då har ett kontot det Karlskoga gymnasium. Och då kan det ju vara så att ni är flera där också som jobbar, som tar den typen av bilder. Så de vet att det inte är jag då? Ja, precis. Och jag menar, det är det officiella kontot. Ja, men det är så jag tänker. Alltså, ja, jag måste ju inse att det finns en viss... Det är likadant på Facebook. Jag kan ju inte vara fel med 600-700 elever på Facebook. Nej, absolut. Jag kommer inte intressera på det. Utan där är det ju skolan som har ett konto, precis som det finns om ni går in på Instagram, så har Nike, alltså stora sportvarumärket, har en... Men det är ett konto fel, hur får man någon att följa det då? Man berättar det för dem. Vill ni veta... Ja, men då vet du att det är jag. Får du jobba på ditt håll? Precis, du jobba på ditt håll. Nej, men jag menar, man kan säga, ja, men nu har vi öppnat ett Instagram-konto. Du kommer hitta morgondagens lunch, eller dagens lunch. Vi kommer posta lite roliga bilder från skolan. Är det några som gör någonting speciellt, så kommer vi posta. Man har kanske någon utställning, eller folk har gjort något riktigt bra specialarbete som är lite mer visuellt, som man kan ta bilder av, eller det är... Ja, jag förstår hur du menar. Det är väldigt lerigt på våren och någon klass har fotboll och ser väldigt lerig ut. Ja, men då kanske man tar en rolig bild på någons ben som är helt såhär splatter. Det tycker folk är kul. Och man kan också låta kanske, precis som kontot på Twitter som heter Sweden, så har man ju låtit att en svensk varje vecka får ta hand om det här kontot och twittra om vad de vill. Och det har ju blivit internationella rubriker för det där några gånger, att folk har skrivit på det ena och det andra. Det är kanske så vi ska göra. En elev per vecka får beskriva sin vardag i skolan till exempel. Det är också tanken. Sen så kan man säga så här att ni får inte liksom ha regler kvar. Ni får inte liksom vara nedlåtande eller trakasserande, eller ni får inte liksom en viss box där man får inte liksom gå över gränsen. Och så kan ni säga så här, och så måste ni ta med matsedeln eller vad det nu kan vara. Ja. Ja, men man kan ju ha Facebook på olika sätt också. Jag har ju grupper som är årskurs 9. Ja. Och jag har nog 97% av de eleverna i 9 som har Facebook. Och då lägger jag, alltså jag kan ju se deras
grejer, men jag lägger inte ut några andra grejer än som har med studie- och yrkesvägledning. Nej, precis. Exakt. Exakt. Och där har vi jättebra kommunikation. Ja. Så jag kan ju få frågor på kvällstid och sådär utav de eleverna som kanske inte kommer på det dagtid, att de ska söka upp sig. Visst. De kan ställa frågan på kvällen då. Visst. Jag sitter inte där alla kvällar och kollar, men ibland kanske de kan svara på kvällen. Ja. Eller inte. Visst. Bara för dagtid. Visst. Nej, så det här är också visa lite grann för ungdomarna, men vi hänger med, vi förstår, vi blir ett mer, liksom, vi skapar en bättre stämning i skolan. För att det finns, är man lite kreativ så finns det jättemycket roliga saker att kunna göra med såna här medier för att skapa en bättre sammanhållning. Och just låta en elev i veckan ta över kontot till exempel kan vara en rolig idé att göra. Hur ser deras bild ut av skolan? Och så kanske man till slut gör det som på våren, så har man liksom en utställning, virtuell eller fysisk, med kanske de bästa bilderna från varje vecka. Så kanske blir 52 bilder eller det blir 104 bilder, två av varje liksom. Det här var highlightsen av vårat år. Då har man dokumenterat ett helt läsår från 52 olika elevers synvinkel. Och då kan man ju göra så helt enkelt att de som vill vara med får anmäla sitt intresse, och sen har man lockdragning varje vecka. Vem är det som får hantera kontot, så blir det väldigt rättvist och ingen känner sig att pådyvlad att göra det här. Och vad skulle man använda då? På Instagram till exempel. Ja. Och Instagram kan man ju då skicka vidare till Facebook, så att man kanske publicerar vissa bilder, kanske inte alla. Om det är någon som sprutar ur sig bilder, så kanske man inte ska ta alla bilder på Facebook utan några stycken. Jo, jag ska vara på Wikipedia här, och när det gäller skolinformation, och det finns ju faktiskt alla gymnasieskolor i Sverige till exempel, och högstadieskolor och så vidare. Hålla koll på vad står om er skola där. Är det rätt information? Sen är det någonting som är lite speciellt med Wikipedia, och det är de så kallade wikipedianerna, som är en mycket säregen grupp. Det är alltså de som redigerar Wikipedia, och de har någon slags väldigt avog inställning till folk som jobbar på de företag och organisationer man skriver om. Så att det brukar nästan aldrig fungera att om det är någon från Oscars gymnasiet som säger att det där är fel, det där ska vi korrigera, så säger de du har med det här att göra, du får inte korrigera det här, även om det är alltså en rent faktafel. Så att när ni är en sån här grupp istället, som någon annan som inte jobbar på Oscars gymnasiet kan alltså lättare då gå in och ändra någonting än någon som faktiskt jobbar där. Det är lite absurd, de är rätt trångsynta en hel del av dem, och det beror alltså också på vem det är som hanterar just den kategorin. Det är mer eller mindre hårt i olika kategorier. Men håll koll på vad som står här, för att det är ändå, alltså säga, internets uppslagsbok idag. Och står det felaktiga uppgifter, ja då kanske det fortlever, för man tar det som en fakta. Och här kan man ju också, om ni inom gruppen hjälps åt, att man kan lägga upp en bild på hur ser skolan, huvudbyggnaden ut till exempel, och fylla på med fakta som är korrekt och så vidare. Så att ha lite koll på Wikipedia och vad de skriver om er. Sen så tänkte jag också tipsa om lite sajter som börjar förändra utbildningen. Och det är ju att fler och fler, framförallt högskolor och universitet, börjar publicera sina lektioner eller sina föreläsningar online. Idag är det så att jag hörde faktiskt om en mexikan som i princip hade tagit examen i kärnfysik enbart via internetföreläsningar. Du kan få idag i nästan samma undervisning rent ämnesmässigt från MIT eller någon av de här berömda amerikanska universiteten, för de lägger ut all undervisning. Men varför ska man då gå där? Jo, det är klart, man får nätverket och man får liksom stämpeln att du har gått på MIT eller Berkeley eller vad det nu är.
på YouTube, iTunes, Apples iTunes, som man kan ha använda både på Windows och Mac, så finns det iTunes U, och det står ju för University. Så det finns otroligt mycket kurser här, både ljudinspelningar och videoinspelningar. Och det här kan vara bra att tipsa också, särskilt om man kanske har väldigt försigkomna elever som är uttråkade i skolan. Liksom, sätt dit dem och låt dem läsa lite universitetsnivå faktiskt. Och speciellt om de har då specialintressen. Och här har de ju då vad de kallar för K12, och det är ju faktiskt också våra motsvarande till grund- och gymnasieskolan. Så att här finns det till och med en speciell kategori för era stadier, eller era årskurser. Så den kan verkligen rekommenderas. Och sen kan man ju också då titta på till exempel som Yale and the Environment. Det kanske finns en hel del roliga föreläsningar som inte är den här galet höga nivån, utan som är lite mer allmänt tillgängliga där också. Och sen så lär de sig lite bättre engelska på kuppet dessutom. Och en annan då som finns på YouTube, så är det den famösa MIT, ett av USAs bästa universitet. Och jag vill bara visa den lite grann som ett exempel på vad som finns. Och tyvärr så är det så i Sverige att det är väldigt, väldigt få svenska universitet och högskolor som överhuvudtaget spelar in några föreläsningar. Det finns, väldigt ofta så finns faktiskt apparaturen för att göra det, men ingen gör det av mig okänd anledning. Och det är väldigt synd tycker jag, för jag tycker det borde vara regel på att har man en föreläsning på universitetet så ska den filmas och läggas ut, punkt slut. Va? Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag med. Och här så med YouTube så kan ju ni på era skolor, om ni har, säg, vi pratar om näringslivskontakt, om ni har folk som kommer till skolan och föreläser som gäster, jag menar, filma det med en sån här kamera, filma det med en mobiltelefon och lägg ut den där. Oftast det som är viktigast, det är ljudet. Att det är bra ljud, om det är lite halvkass video, bilder, det gör inte så mycket. Som jag är jättemörk här just nu, jag ska bara se ut som en silhuett här nästan. Men bara att man hör vad folk säger så brukar det gå bra. Så använd det här med att dokumentera, så för att folk, en del har svårare att lära sig, det tar lite längre tid. Man kanske skulle vilja se den där mattelektionen en gång till för att verkligen fatta vad läraren säger. Så att just den här mer föreläsningslektioner kan vara kortare alternativ. Gå ut bland era kollegor och uppmana dem, testa, filma. Det är jätteläppigt i början, men sen så kanske det börjar komma igång. Och då kan man också fråga sig, som Khan Academy har gjort, ska verkligen, är lärarens roll att göra som jag står nu och bara stå och prata? Eller ska eleverna i läxa sitta och lyssna hemma, och när de kommer till skolan så får de hjälp? Man vänder på hela flödet. Och den här är lite kul, för att det är, nu kommer jag inte ihåg vad han heter i förnamn, men den här killen som heter Khan i efternamn, han kommer från MIT, och hans systerdotter hörde av sig till honom och sa: du, jag fattar ingenting om matten, du som har gått på MIT, kan du inte hjälpa mig? Så han började via e-mail och via Skype, och sen så hade hon kompisar som ville hänga med, och till slut så blev det så, och så sa hon så här: men jag vill höra flera gånger, och när vi gör det på Skype eller på eller särskilt på Skype, så kan jag liksom inte gå tillbaka till det du sa och liksom lyssna din förklaring en gång till och kunna tänka efter. Så då började han göra det via YouTube och lägga upp sina föreläsningar, och sen tog det bara väg, för fler och fler började lyssna på hans lektioner först då när hon var lite mindre, rätt enkel matte, och sen så har det här gått upp och med. Så Khan Academy idag, det är alltså, de har, titta här på den här siffran,
Det är alltså 244 miljoner visningar av deras videos. Och jag har, som umgås mycket i internetkretsar, vi har pratat många gånger om varför kan inte till exempel utbildningsradion göra någonting sånt här. Dra ihop Sveriges bästa pedagoger inom exempelvis matte eller någonting annat och lägga upp det. Och de har också en sajt där de har börjat nu med implementera i vissa amerikanska skolor där ungarna gör då quizzes och sånt där efter att ha lyssnat på videorna. Och då kan lärarna se exakt att var ligger du någonstans, var ligger du någonstans och var ligger du någonstans. Och för ungarna så blir det lite så här tävling att man ska klara fler och fler quizzes. Så det blir samma sån här beteende som de känner igen från spel, att vi ska levla upp liksom. Så det blir lite så här tävling med sig själv, det blir kul att testa och jobba med det här. Så att många drar iväg. Och för lärare, de behöver inte längre använda vanliga prov för att se vad eleverna gör. För så fort det är inbyggt att de ser ett moment, övar, gör en quiz hela tiden, om och om igen. Så de kan se exakt var alla eleverna ligger hela tiden i skolan. Eller i just det ämnet, då oftast matte. Så titta gärna på det här och tänk efter liksom, hur kan ni inspireras av det här? De har varit otroligt framgångsrika. Och började ju med matte, men nu har de faktiskt lagt till såväl konsthistoria som vanlig historia och allt däremellan. Så att det är från egentligen lågstadienivå till väldigt, väldigt avancerade matematik. Så kan jag säga, han började spela in det här i sin garderob för varenda stället var tillräckligt tyst. Väldigt inspirerande. Och det händer ju generellt så otroligt mycket inom hela utbildningsområdet. Och tyvärr då i Sverige så är det ju sånt litet språkområde. Och det är svårt för folk att få betalt för det är så mycket offentliga upphandlingar i det här. Så att ingen vågar riktigt testa i Sverige. Ja, jag tänkte bara det om du kort kunde nämna någonting om hur de här människorna får betalt. Liksom. Alltså hur tjänar man pengar? Här så är det, vad jag vet så säljer de just de här skolintegrationen så att folk kan titta på mattelektionerna gratis. Men vill du ha de här quizzes och test och övningsuppgifter så får du liksom anta att det är någon typ av prenumerationstjänst på det. Jag har inte tittat så jättenoga på det. Men just den här videon där du kan gå tillbaka, du kan höra repetitionen av förklaringen liksom 20 gånger om du tar det. Kanske till och med jag kan lära mig matte. Jag vet.